sjukaste jag sett. Jag kan inte. Hjärtligt välkomna tillbaka till en Custom Clubs söndag. Med mig, André. Och med Oskar, våran goe gubbe, fittegubbe. Och sen har vi en till goe gubbe här. Det är ju du, Tobias. Ja, det är jag. Vad ska vi göra här idag, tänker du? Nej men Oskar var ju så här duktig och hjälpte mig att hitta nya järnklubbor för ett tag sedan. Som många säkert kommer ihåg. Det spelet har ju funkat den här säsongen. Det har varit värre på det här allra mest finklippta området. Puttningen. Så jag behöver hjälp. Du behöver hjälp att hitta en ny putter. Och Tobias, vad gör du? Du jobbar ju tillsammans här med mig och Oskar. Vad är din roll här? Jag ansvarar för lager och logistik. Så allt som kommer hit och allt som åker härifrån har på något sätt landat vid mitt bord. Så kort och gott kan man säga, är det någon som har fått fel grejer, fel skaft, fel grepp, då är det du som har bränt det. Ja, då är det jag som har brustit. Ja, men du har ju också en siffra som vi ändå är ganska stolta över. Vill du dra den själv? Ja, men vi har ju ett mål, eller vi satte ett gemensamt årsmål med att ha under 1% i felhanterade order. Och där är vi en bit under. 0,8% tror jag, alltså någonting som kanske har gått lite snett i någon sån där. Så det är bra. Men det är inte det vi ska prata om idag. Nej. Utan vi ska fokusera på putter och putterfitting. För det är någonting som vi lanserade i april. Ja, var det ungefär. Så ja, april-maj där någonstans. Vi har byggt ett koncept kring det på det sättet som vi tror att det är bäst att pröva ut putters. Så att Oskar Oskar ska ta med dig på en liten resa genom en putterfitting. Så att ni också får se hur går det till när vi gör en putterfitting här hos oss. Korrekt. Känns det bra för dig? Jag kunde nog inte vara i mer trygga händer än i Oskars faktiskt. Nej, det här blir bra. De flesta brukar säga det faktiskt. Han är en trygg, stabil pöjk. Den där goa, en redig pjäs. Så det är det ni ska få följa med på idag, mina vänner. Yes. En putterfitting på Tobias. Ja, jag har faktiskt förberett lite så vi kan snart komma igång. Så kör vi! Yes. Så då har jag checkat av din putter här, Tobias. Standard, helt standard, 35 tum. Yes. Jag tänker så här, vi kommer jobba med våra maskin som heter Capto. Det är det som sitter på ditt putterskaft där. Den kommer tala om för mig helt och hållet egentligen vad vi behöver för längd, vad vi behöver för live, vad vi behöver för loft och vad vi behöver för nacke. Därefter kommer vi kika lite. När vi har fått data därur så kommer vi titta på lite olika alternativ. Se så vilken har vi bäst sikte med. Vilken trivs vi bäst med i känsla och så vidare och så vidare. Så du kommer börja nu med att slå 2-3 puttar till hålet där borta. Det går bra att putta så fort det står ready i maskinen. Gött! Så det är bara att köra. Då kör vi. Man tänker så här då. Om man ser till din puttning normalt sett, är det någonting du känner att här missar jag oftare? Eller det här är jag dålig på, det här är jag bra på? Man skulle väl kunna säga att första putten där är hyfsat talande för den senare delen av säsongen. Att det är ofta vänster. Och längdkontrollen är väl det. Ibland blir det alldeles för långt och ibland blir det alldeles för kort. Men den generella missen är vänster. Ganska tydlig vänster på den också. Ja. Ja, det var ju tydligt och bra. Dåligt. Ja, men kollar vi på det. Du utifrån in, stängt blad, genererar en ganska så tydlig vänstermiss. Launchmässigt och loftmässigt tycker du ligger ganska bra. Så det här med längdkänsla har mer med tempo att göra. Tempot på sista var i och för sig relativt bra. Tittar vi på hur du puttar till plan med axlarna.
Det är det jag håller på och kikar här. Du kan se det själv. Här ser vi dig själv i 3D faktiskt. Hur du rör dig. Vilket gör att men du byter plan lite grann. Och det kan vi också se. Live-vinkeln ändras ju faktiskt lite. Vi har en change på minus 1,1 grad i toe-up. Och detta är ju bara på ett stroke. Kollar vi på allihopa så ser vi att live-vinkeln är lite off på alla putt-stroke som vi har haft. Kollar vi här. 3D igen. Här ändrar vi planen ganska mycket. Vi är, till och med här är vi faktiskt lite inifrån och ut. Så att, har vi inte en konstanthet där att vi ligger antingen utifrån och in eller inifrån och ut, ja, men då kommer vi sprida bollen lite grann. Nu är det ganska tydligt att du stänger bladet. Vad finns det då vi kan hitta på här? Jo, vi kan då gå in och titta på vad är det som gör att vi stänger bladet. Någonting sker i att du känner att du behöver stänga bladet. Sen tror jag att om man tittar på då live-vinkeln här så ser vi ganska tydligt att den stämmer inte riktigt på de här 3 stroken. Skulle jag ändra live-vinkeln på det där så har du förmodligen ett annat sikte. Du har förmodligen en annan tendens att slå bollen och sådär. Och då kommer vi kanske inte ändra planet lika mycket. Så jag skulle egentligen vilja börja med att titta på hur du siktar med den här putten. Så som den är nu. Så att vi kommer ställa oss här istället. Så kommer du få sikta på den spegeln där framme. Du kommer få en boll utav mig, jag ska bara hämta den. Utan du ska bara sikta som om den där lilla spegeln där, du ser den mörka grejen. Yes. Det är ditt hål. Om du siktar på den nu. Så säger du till när du känner dig klar. Jag tror att här hade jag slagit den. Greppar du klubban så normalt sett? Nej. Greppar vi den som vi brukar. Yes. Nu kommer jag flytta på bollen. Du gör ingenting med putten här nu. Utan jag kommer bara sakta men säkert skjuta den här lite mot dig. Nu ser vi att den är ganska mycket över där. Men vi ser ju vad linjen är, eller hur? Ja. Du är rätt på. Du siktar faktiskt ganska bra. Så här måste vi då kolla på. Ja, men med mallet med siktsträcket längst fram siktar du ganska bra. Här vet vi liksom att den här putten funkar visuellt för dig. Här kan man ju då titta på lite andra putters och sådär också. Jag skulle vilja se vad som händer om vi går ner i längd på ungefär en likadan putter. Går ner till en 34. Se vad som händer då. Så det kommer vi göra här nu först. Yes. Jag har tagit fram en liknande putter, samma infästning, lite annat sikte här nu då. Men så likt som möjligt. 34 tum. Du får slå några puttar med den här. Så ser vi vad vi får för resultat. Se om det blir bättre eller sämre. Snygg för övrigt. Jättefin är den. Jättefin. Så. Nu är den mitt i. Intressant. Vi hämtar puttarna så slår vi 2 till. Känsla av att ha en lite kortare putter? Utan att ens tänka på det när jag fick den förra som var 35 så var det kändes som att det var lättare att ha kontroll över bladet. För mig. Ja, det är väl den första rent spontana känslan så här. 3 puttar in. Ja, kan man titta lite på siffrorna här och sådär så ser vi att fortfarande launchen är bra, loftet i impact är bra. Det är det som gör längdkänslan. Sen absolut, mallet eller blad. Ja, precis. Blad är ju snyggt. Ja. Men här lever jag med en teori. Mallet är snällt för alla golfare. Men det visuella gör att vi siktar. Bra eller dåligt. Vissa siktar jättebra med en blad, vissa siktar jättebra med mallet. Kan vi ta vara på mallet och använda oss av det visuella på mallet, klockrent. Det vi ska bygga till dig här idag, det är en putter som du träffar sweet spot med 9 av 10 gånger. Till och med 10. Tittar vi på det nu så ser vi fortfarande att live-vinkeln är ju off. Är den. Jag kan tycka att 34 tummen funkade lite bättre än 35an. På grund av att tittar man på plan så är du fortfarande kanske inte helt 100 med 34 tums putten. För att vi flyttar oss lite så här med båda puttarna. Men jag tycker att det är bättre
bättre med 34. Det är ju också lite så jag slår bollen när Följer efter den, Ja, liksom. precis. Och tittar vi på det är därför du stänger bladet. Vi stängde faktiskt bladet lite mindre här. Tittar vi tillbaka här då, så ligger vi runt minus 0,2 till plus 0,7. Vi är innanför 1 grad. Jättebra. Är vi innanför 1 grad så kommer vi sätta dem från 1 meter. Det är det som är det viktiga. Tittar vi på stroke så var vi inifrån och ut och utifrån och in med 35. Här är vi faktiskt utifrån och in på allihopa. Så betydligt mycket bättre tycker jag. Tempot, så vi ser bara på de här, tempo har du här nere. Grönt på alla 3. Ja. Tittar vi tillbaka på de 3 första puttarna så hade vi också grönt på alla 3. Så det vi kan säga är att din längdkänsla kommer förmodligen av att vi träffar bollen lite annorlunda för att vi har fel livevinkel. Skulle jag säga. Men tydligt här att samma putter bara i 34 tum ger dig lite bättre kontroll. Jag skulle vilja bocka upp den där 2 grader för att hitta det korrekta här. Tittar vi på det, nu har vi bara provat 2 olika modeller. Det finns ju mängd olika putters här. Ja. Eller hur? Det finns ett par. Här. Det här är ju bara lite utav det vi har erbjudit. Här är det ju, man måste bestämma vilken träffyta gillar vi bäst. Så vi kommer bortse från maskinen lite grann, känna efter lite grann. Skulle också vilja göra ett test med en annan typ av infästning, eller insert helt enkelt. För att se vad du tycker och tänker om det. Jag kommer ge dig lite random putters så du får känna känsla. Det här gillar jag, det här gillar jag mindre. Så jag kommer ta den här under tiden och så gör vi så här att jag kommer ge dig 3-4 olika putters med samma ifästning i puttern men en annan träffyta nu då. Ska vi se vad vi kan hitta på. Och med infästning så menar du i hur skaftet är fäst i klubbhuvudet? Exakt, alltså hossel. Ja. Sådär då. Här har vi. Nu har vi stått med en som inte har någon insert utan den är en mild putter. Det vill säga en ganska hård träffyta. Nu får du 3 stycken av mig som faktiskt har en insert för att du ska få känna men hur känns det här i bladet och så vidare. Börjar jag slå en med den där. Jag ska hämta en boll till här till dig. Yes! Och nu är det bara att slå precis när jag känner. Bara slå och känna. Annan känsla, eller hur? En helt annan känsla. Mycket mjukare i bollträffen. Positivt eller negativt? Jag återkommer med det svaret tills jag slagit några fler. På en. Exakt. Jag märker här att det är även en lite kortare putter vilket gör att det är bra bollstart på det. Ja. Det märkte vi tydligt mellan 35 och 34 också. Ja. Och där hade vi faktiskt 2 puttar som inte ser ut som de har gjort ute i resultat. Ja. Så redan där talar vi för att du är någonting på spåren. Härligt. Tyckte vi? Bättre eller sämre än förra? Den där gillar jag bättre. Bättre än förra? Ja. Bättre än... Rent visuellt så kändes den skönare. Lättare för mig att titta på. Ja. Och kollar man på den putten du har i dagsläget så har ju du en putter med ganska lite streck och grejer på. Ja, precis. Och den första i mitt visuella intryck är att den känns tung. Medan den du gav mig nu och den förra ger ett smäckrare intryck. Härligt, härligt. Så att säga. Ja. Känsla utav den då? Den här är nog den utav de 3 som du gav mig nu som jag gillar bäst. Okej, då gör vi så här. Jag kommer börja med att titta på hur du siktar med den. Så vi kommer göra det där lasertestet en gång till. Siktar vi fortfarande bra med den visuella? Nu tittar vi vidare. Behöver vi någonting annat? Sen kommer jag sätta på den här. På den putten jämföra med de 2 tidigare vi har gjort. Sen kommer vi börja bocka om i livevinkel. Se så att siktet fortfarande stämmer. Och sen titta i maskinen så att allting blir prima. Det känns hur bra som helst.
Så då siktar vi lite grann här nu då. Då var det den svarta Korrekt. punkten på väggen där som Korrekt. vi ska försöka träffa då när vi ställer. Yes. Försöka få den här till att vara i rätt höjd också så du verkligen ser. Det var ju lite otydligt där på förra. Det här är bättre ju. Och det här är ju spännande. När man står här med dig så den ansträngningen man gör nu och det fokuset. Det gör man ju aldrig annars. Nej, det känns ju inte som att det är... Nej. Man kanske borde. Känns det där bra? Ja. Lite Intressant. Eller hur? Eller hur? Vi gör samma grej med den här faktiskt. Det är lättare när man har en boll framför faktiskt. Ja, så är det ju givetvis. Där känner jag mig nöjd. Ja. Mycket bättre. Mycket bättre. Det tar mig till det här. Att vi kommer byta, eftersom du gillar känslan i kobraputten, Ja. kommer hämta en till kobraputter. Den får du till mig. Kikar vi sikte på den här också. Yes. Här någonstans. Ganska bra, eller hur? Så den du tyckte var skönast är den du siktade absolut sämst med. Aj, kanon. Så den ska vi inte ha. Utan du ska få ta någon med den här också. Jag ska lägga in den i maskinen. Så kommer vi jämföra här med Odyssey-putten och den putten jämfört med de två första. Se vilken du gillar absolut bäst. Helt enkelt. Perfekt. Ja. Nu är vi redo. Du har fått Odyssey-putten utav mig till en början. Dels för att jag hade den inlagd i systemet redan som är lite enklare för mig. Vi börjar där, se vad du tycker och tänker. Vi vet ju redan vad du tycker om känsla och utseende. Så att slå 3 puttar så vi får se vad maskinen tycker. Vi ser om vi blir överens. Oj, den var lite väl hård. Det kände jag direkt. Nu börjar man bli nervös här. Det behöver det inte bli. Den är bra. Ja, okej. Har vi slagit några puttar där. Kommer vi lägga in den här kobraputten i systemet också. Så då kommer vi jämföra alla de här 4. Jag kommer trycka på generera här så kommer vi få procentsats på vilken som fungerade bäst. Hitta rätt live-vinkel till det så bara smack. Och så är vi klara. Ja, typ så. Typ så. Jag byter puttar. Ja. Så då kommer du få slå 3 puttar med den här också. Så ser vi vad som sker helt enkelt. Så var det väntat tills det så ready. Så här siktar vi bra men ja, en sista då. slog jag dåligt. Sån har man väl någon gång per runda. Ja. Yes. Bra. Då har vi alla i en och samma här. Ska vi se. Ja, vi gör så här då. Yes. Om vi tittar på det då. Vilken putter tycker du själv att du har puttat bäst med? Ja, men då blir man ju så här. Alltså, jag slog ju 3 riktigt bra puttar med den sista. Så det måste jag ju säga. Att Den? Ja. Den tycker du är skönast? Ja. Yes. Och tittar vi på dem tycker jag att loftet är okej. Vinkeln är okej. Live-vinkeln händer lite grann med. Det är lite tendens till tå ner. Vi skulle behöva lofta upp den eller laja upp den typ 1 grad. Håller det ganska neutralt. Som du ser själv här. Ganska mycket gröna siffror på just Cobra Vintage-putten. Som du puttar med just nu. Jag tycker Odyssey-putten, den går bort för det har varit väldigt mycket färgglatt. Kollar vi tillbaka till Scotty Cameron. Första. Det här var andra, förlåt. Här är första. Ser vi att ja, men det här är helt okej. Sen går vi på, det här var ju helt okej men också ganska färgglatt. Går vi på den andra när vi fick 34,
också ganska färgglatt faktiskt. Tittar vi på de sista här så ser vi att det här ser ju faktiskt ganska bra ut. Det är ganska mycket grönt. Ja, men det är ju det. Och jag gillar att vi har hittat någonting som är lite tajtare i bladvinkel och så vidare. Det jag skulle testa med den dock, det är att laja upp den en grad. Ja. Det är det absolut sista vi kommer göra, tror jag. Men om man ser på de putter som jag har testat här nu. Ja. Man ser ju mer och mer det här med grafitskaft, stability-skaft. Bra fråga, tycker jag. Tittar man på det, vad är det ett grafitskaft kan göra i förhållande till ett stålskaft? Stålskaft väger ju en hel del, eller hur? Ja. Får vi ett grafitskaft istället så kan vi sätta mer vikt i huvudet utan egentligen öka totalvikten. Där tycker jag grafitskaft är betydligt mycket bättre. För att vi vill ju ha vikten nere i huvudet. Det ska inte vara fladdrigt med en putter ska vara stabil. Grafitskaft är mycket bättre än stål där. Det är därför vi ser de flesta går över till grafit även på touren nu. Såg till exempel att Scott Cameron har släppt ett grafitskaft för sig själva också. Kollar vi stability-skaft där vi har grafitskaft som är stabilare. Och det som är stabilare med dem, det är ju torsionen i skaftet. Hur mycket det vrider sig. Hur mycket huvudet. Precis. Ja. Så att jag skulle säga den som ska spela stålskaft, det finns en kategori golfare. De som inte kan tänka sig något annat. Alltså de som tycker att det ska vara klassiskt, jag måste ha stål. Kör stålskaft. Men jag skulle säga att all data visar på att grafitskaft borde vara bättre. För vi får mer stabilitet i huvudet för att huvudet blir tyngre. Vi får också bättre stabilitet här. Det går att göra ett grafitskaft så mycket bättre än ett stålskaft. Kort och gott. Ja, bra svar. Och kollar man på vad torsionen gör på typ ett stability-skaft. Träffar du på tå och häl så kommer du se att bollen kommer ut med ungefär samma hastighet. Det gör ju att en bladputter blir förlåtande helt plötsligt. Så jag skulle säga stability-skaft, LA Golf, vi kollar MMT-skaft, Diamana-skaft. Det finns uppsjö olika. Mycket bättre än ett vanligt stålskaft. Skulle jag säga. Jag kommer faktiskt gå in och ändra den här putten lite snabbt här nu. Ska vi se vart vi hade den någonstans. Cobra där. Vi kommer ändra live-vinkeln på den till 72 grader. Set as current. Du får slå 3 puttar med den som den är nu. Varsågod och slå. Den var i. Bra. Tycker det ser jättebra ut. Vi minimerar utifrån och in. Vi minimerar hur stängt bladet blir. Vi har rätt loft i impact och där är Cobra ganska bra. De har ju sin adaptiva farthållare eller på att säga. Men det är träffyta så du har ju 4 grader längst upp och 1 grad längst ner. Så att vart du än träffar på bladet så kommer du komma ut med samma loft. Vilket gör det lättare att sätta rull på bollen. Precis. Och spelar vi olika banor hela tiden. Det här gör det mycket, mycket lättare för dig. Och jag tror för dig som har lite svårt med längdkänslan kommer in med ett ganska bra blad när vi står här. Kan vi ha hjälpen av det här jättebra. Ja. Och vi har en insert på detta som hjälper till med lite fart. Bra. Ser du hur enkelt det är att starta bollen på linjen? Ser du att det är mycket rött här nu? Ja, det var inte mycket rött där inte. Det här är din putter Tobias. Jag har inte mycket mer att säga än så utan en Cobra Cuba 34 tum. Det känns så bra va? Spännande, riktigt kul. Ja. Det här var lärorikt. Var det någonting utav detta som du kände att men det här hade jag inte tänkt själv? Till att börja med det visuella. Inte alls likt någonting jag spelat tidigare. Nej. Men när man väl fick den i handen och började slå puttar med den så kände jag i alla fall att det var rätt lätt att kontrollera hastigheten i stroket. Ja, och det är det vi kollar med lasern också. Att även om vi byter det visuella så ska det fortfarande siktas jävligt bra. Liksom. Ja. Jag tycker att det är klockrent. Och en putter du gillar utseende, känsla, det är ju framförallt det viktiga. Vi ska ju ta upp fram en putter som vi vill putta med. Men om man kommer till grepp då? Jag gillade det här greppet.
Och där hade vi lite smalare, lite större och sådär. Ja. Det syntes ganska tydligt att du trivdes bättre i det större faktiskt. Ja, för den första var ju det här klassiska, ganska slimmade. Och det vi upplever i järnfittings och sånt där, ju större grepp vi har desto mer neutralt spår får vi. Vilket jag aldrig kunde tänka mig att det skulle ske i en järnklubba. Så är det ju här också. Att ju större grepp vi har desto mindre påverkan har vi, desto mer neutralt blir det. För din del som stänger bladet lite grann, jättebra att få upp en lite större grepp. Sen ska vi inte ta bort känslan. Det här är en ganska bra size. Mycket större än så här behöver vi inte gå. Klockrent Tobias. Bara gå ut och lägga en ny order på den putten och stoppa ner den i vägen. Det blir kanon. Tack så jättemycket. Ja, exakt. Nej, men, tack för att ni har tittat och välkomna in och boka en putterfitting när som helst. Vi finns här för er hjälp. Ha det gött! Toppen. Ha det fint!